come up. Blind on me. The Trinket to blind. Bottom, bottom, bottom. What a game! Oh, the banish blind on cloak. Oh, nu har fått min Trinket dock. Och du kan inte få honom att skära mig igen. Nej. Jag kommer bli för... Ja, nej, de... Ska du gå ut och ta ögat? Jag tror det är bättre att du tar det. Varför kommer du inte? Combat. Jag zappar. Rolex och Trinket att... Fick trappa. Fick den. Nice. Jag missar allt på, tyvärr. Lägger ny flare. Kicka mig. Får kinny. Har du fair? Har du fair? Jag dog. Sista kidney. Här är du sista. My name. The game. Nice. Vackert.